Att vara kommundirektör i Upplands Väsby som både vågar, kan och vill och gör, det är faktiskt ett av de roligaste uppdragen jag har haft. Efter en tid så fick jag en förfrågan från regeringen och ville att jag skulle hjälpa till i ett annat viktigt uppdrag som samordnare mot våldsbejakande extremism. Och det gjorde jag också under ett halvår. Ja, som tur var så hade man inte rekryterat någon ny kommundirektör, så jag fick frågan om jag ville komma tillbaka och det var väldigt lätt att tacka ja till det. Det som gör mig glad varje dag när jag kommer till jobbet, det är ju faktiskt vilken vänlig atmosfär som finns här och att vi hjälps åt. Sen tycker jag att det är också roligt att se hur Väsby utvecklas och växer. Att det händer någonting nästan varje dag, nästan varje vecka i vår kommun. Högt tempo och hög kvalitet och att det är också med ett leende, att vi också har kul. Det gör mig glad.